Välkomna till Västerbacken jagar. Idag ska vi titta på den här Garmin Alpha LT. Den har ju funnits ett litet tag nu, men jag tycker inte det finns så mycket bra recensioner där ute, så jag tänkte göra en och lite teknisk genomgång. Om ni hör att det låter så är det hunden, Pelonken, som håller på att gnaga på ett ben här nedanför. Framförallt så jagar jag mycket med Garmin, och jag jagar med Garmin och tillsammans med WeHunt och Tracker rätt mycket. Så jag har en hel del erfarenhet av det, och därför kommer det här lite ha det perspektivet också. Garmin och Alpha LT ihop med WeHunt och Tracker. Jag har inte Easy Hunt perspektivet, men jag kommer först gå igenom den här och sen också prata hur det funkar ihop med WeHunt och Tracker. Varför heter den då LTE? Jo, LTE det är helt enkelt 4G. Jag har sett de som har kallat den här för att den jobbar med GSM. Det gör den definitivt inte. GSM 2G. Och om ni tycker jag märker ord, ja, men det här är viktigt att hålla koll på just nu, eftersom 2G och 3G-nätet håller på att läggas ner. Så den här jobbar på 4G. Jag har testat den här helt ensam, utan att den är ihopkopplad med någonting annat band. Det är en helt okej GPS. Den är ju lite liten och inte har jättestor antenn, så att jag skulle inte... Om man bara vill ha en GPS hundenhet som jobbar på 4G, så skulle ju inte jag köpa den här. Den har ju inte världens största antenn, varken GPS-antenn eller 4G, alltså mobiltäckningsantenn, så att jag tror inte den här är optimal. Jag har inte upptäckt några jätteproblem när jag gått runt med den på hunden, men den är fortfarande lite för liten för att kunna vara en helt optimal GPS. Och den har ju då en uppdateringsfrekvens på var 10:e sekund, vilket jag tycker är lite för lite. Men det är ju bara om den ska användas själv, och jag tycker inte den ska användas bara själv. Det är ju liksom inte grejen, utan hela tanken med den här är att du kopplar ihop den med ett halsband. Och då funkar det med alla T-enheter. T5, T5X, T20X, T5 Mini. För det som är smart med det här är att den här jobbar tillsammans med den här. Garmin har ju sitt egna protokoll som heter ANT+. Det som händer är att de här sitter och båda två jobbar med varandra. Skickar information här hela tiden. Och i den handenhet du har, till exempel en sån här Alpha 200 eller en Alpha 300 eller en Alpha 10, så kommer du kunna se båda. Och det gör den genom att du har en app i telefonen som relär över data. Jag har också sett på en film på nätet där man felaktigt hävdar att den här ligger i någon form av sparläge och bara går igång när handenheten tappar kontakt med halsbandet. Så är det inte. Det läge som kallas för dynamisk på den här handlar om att den sparar batteri genom att mer skicka uppdateringar utifrån hur hunden rör sig. Jag har som sagt gått runt med den här först, sett hur bra exakt den är, och sen först så gick jag med de här två separat men i samma app utan att de var ihopkopplade, och kunde se hur uppdateringarna kommer in i Alpha-appen. Kan ni se här hur det uppdateras, och att vilken liten fördröjning det är, och det är ju också, den här ska ju kommunicera med mobilnätet. Jag fick låna den här Alpha 200 och den här LTE:n av en kompis. Och någonting jag är lite förvånad över, det är ju att en Alpha 200 så ser du inte skall på spåret. Skulle jag köpa det här själv, då skulle jag skaffa en Alpha 300, för det tycker jag är liksom lite grundläggande. Man måste ju se historiskt var hunden har skällt. Tycker jag faktiskt är dumsnålt av Garmin inte implementera den här, för det är jag övertygad om att de kan göra. Det här funkar ju då också med klocka. Det funkar alltså för Alpha 200, Alpha 10 eller Alpha 300.
Fungerar inte för till exempel en Alpha 50 eller en gammal Astro 320. Och det är ingenting som Garmin kan lägga till bara mjukvarumässigt. Varför då? Jo, det är för hur de här kommunicerar. Du måste ha en handenhet som kan prata blåtand, för den måste kunna kommunicera med telefonen. Om ni undrar hur man kopplar ihop en klocka med WeHunt och en Garmin-enhet, så kan ni titta på en film som jag har gjort om det. Just när det gäller att koppla ihop med WeHunt och även med Tracker. Så den filmen finns här. Och det, bara titta på den. Men nu ska vi titta på det här. Nu ska jag visa hur kommunikationen går. TFN-bandet pratar ju alltså radio med handenheten. Röd betecknar mobilnätet. Alpha LTE pratar med telefonen över mobilnätet. Handenheten pratar blåtand med telefonen. Grönt är ANT+. Dessa två kommunicerar direkt med varandra på bandet över ANT+. Om vi vill få allt det här att synas i WeHunt eller även i WeHunt, då måste vi lägga till klockan. Och då kommunicerar handenheten över ANT+ med klockan och över blåtand med telefonen. Man måste se till att para ihop alla de här enheterna. Något jag var tvungen att göra för att få det att funka, det var att uppgradera den här. Den hade inte helt ny programvara, och när väl den fick det, då gick det att para ihop dem. Om man inte parar ihop dem, då ser man dem som olika enheter även i den här. Det som är bra med systemet är ju att när de är ihopparade, då ser du bara en hund med den här. Väldigt praktiskt. Kunna gå med den här typen av handenhet och veta att man ser hunden oavsett om den är långt borta eller nära. Så framförallt om man har hundar som springer väldigt långt och att man jagar på marker utan mobiltäckning, ja, men då är den här kombinationen superb. Ja, skulle jag köpa det här? Jagar du med till exempel en jämthund som springer väldigt långt och du jagar på marker där det är blandat om det finns mobiltäckning eller inte, ja, då är ju det här ett bra system. Det finns ju ett alternativ med Ultracom hybrid, så du får ju lite värdera vad som är bäst prismässigt. Ja, det här blir en dyrare totallösning. Fördelen med det här är ju att du ser hunden i en handenhet. Kan möjligen vara lite bättre på vinterhalvåret sånt där än att jobba med en telefon. Men som alltid med Garmin, ja, då ska du hålla på att uppdatera kartor. Det är tokdyrt. Det finns att köpa kartor med fastighetsgränser över hela Sverige. Jättemycket pengar, jättejobbigt. Kör man Tracker eller WeHunt, ja, men då har du ju hela tiden uppdaterade kartor överallt. Nu får vi en årskostnad även med Garmin i och med Alpha-appen. Och vill man jaga med en WeHunt och eller Tracker, ja, då måste vi ju båda ha Alpha-app abonnemang plus att vi behöver abonnemang för de lösningarna. Så det blir ju lätt lite mycket pengar, men här får man ju värdera sin totallösning, vad man vill ha. Jag är impad av att Garmin tänker nytt. Det här är ett nytänk, just att ha en sån liten enhet. Och jag är också impad att de har faktiskt förberett de här gamla enheterna som har funnits på marknaden i många år. Att de klarar av att kommunicera med en sån här enhet. Det är ju, ja, men det är lite imponerande. Det händer mycket på Pale-marknaden nu. Det kommer hända mycket, det kommer komma nya grejer, det är jag övertygad om. Får se på hur konkurrenterna svarar på det här.